Då är det så välkommen till Dalen TV efter matchen Dalen-Linköping i damernas Superliga som Linköping vinner med 6-2. Vi har Christer Järnberg, tränare i Dalen här, och Stefan Hedlund, tränare i Linköping här. Välkommen och grattis till segern. Tack så jättemycket. Om du ska ge din syn på matchen, vad säger du? Jag tycker Dalen startar jättebra och vi startar inte lika bra. 1-0 är helt rättvist. Vi skapar i stort sett, ja, vi skapar inte mycket, utan jag tycker Dalen är hetare, har mer energi och ja, borde kanske ha gjort något mål till. Och sen har vi 2 magiska minuter där vi vänder på matchen och kan gå till paus med en ledning som kanske inte var välförtjänt, men vi tackar inte nej för det. Mm. Amanda Larsson, vad gör hon? 6 poäng? Ja, det är kul. Det kan hon ju få fortsätta med. De fick det ju att funka. Amanda fick sätta dit några mål och stärka självförtroende. Mm. Några fler spelare förutom Amanda som du är extra nöjd med? Jag tycker backsidan idag var bra i första formationen. Jamo Njai tycker jag gör en jättestabil och bra insats på backposition. Sofia Haglund som inte syns så mycket gör ett otroligt nyttigt jobb i defensiven. Men kommer ofta med som fjärdespelare när Jamo Njai, alltså får ofta många bra lägen och det kommer djupt i anfallszonen med era första formation, så kommer de till många fina lägen. Ja, och det är jätteviktigt när man får ett tryck eller man får ner bollen djupt att backarna även vill bidra i det offensiva. Men i första delen av matchen så höll ju på att straffa oss mer än vad vi tjänade på det. Så att, där hade vi faktiskt en del tur och det var nog 3-1 eller 3-0 läge i andra perioden tror jag. Som hade kunnat straffa oss rejält. Så. Det är en värderingssak såklart. Mm. Sen en spelare som är lätt att glömma, det är faktiskt en målvakt som jag tycker gör en jättematch. Ha en del situationer då matchen verkar stå och väger också. De kliver in och gör viktiga räddningar åt det. Ja, nej, men det är jätteviktigt att göra den här extra räddningen, ja. Den här omöjliga räddningen. Det tänder ju ett helt lag och man känner att man har målvakten med sig. Så att Matilda var väldigt bra idag. Christer, vad säger du om matchen? Ja, 6-2. Otroligt tung förlust. Jag tycker att matchen igenom så är vi det bättre laget. Och stundtals tycker jag vi har springa åttor runt Linköpingsförsvaret, men vi har otroligt svårt att sätta dit bollen idag. Och det är det som gör att vi förlorar matchen. Sen gör det som att det är en jättebra match, det måste man faktiskt säga. Men det ska inte spela någon roll så som vi spelar anfallsspelet runt oss idag. Mm. Vad väntar du för Linköping nästa match? Täby, va? Ställer så? Jag har faktiskt inte koll på det. Jag har tjuvtittat Täby hemma nästa söndag. Ja, vi har Täby nästa match. Ja. Hur går tankarna där? Har du haft någon tanke där? Eller? Nej, vi har bara tänkt Dalen. Så att nu får vi vara glada här i en halvtimme och sen så är det Täby som gäller för hela slanten. Så då är det börja titta på de matchfilmer som vi har från den matchen. Men det blir otroligt tuff match för oss. Jag håller med Christer lite. Det var bra fart på Dalen idag och det blir nog ett snäpp värre för oss mot Täby. Så det gäller att hålla ihop lagdelar. Ja. Och för er väntar Jönköping? Ja. Hemma i vinden. Ja. Förhoppningsvis en fullsatt fritidscentrum i vinden där Dalen Jönköping och spela sista 2 åren. Mm, och det börjar bli lite av en tradition. Det ska bli jättekul faktiskt att komma till vinden. Det brukar ryktas att det är bra drag där också. Mm. Så att det ser vi faktiskt fram emot. Lördag 15.00 tror jag när matchen spelas. Får jag önska er båda lycka till i kommande omgång och tacka för att ni kom hit. Tackar. Tack så mycket.